laverið með björgum fram. Fyllir mann nýttan fyrir sér alvaran. Þar raunur loginn fram, líðan lægir fyrir undan björgunum. Líðan lægir fyrir undan björgunum fram. Þar kom út ein álfamær. Fyllir mann sú var ekki Kristi kær. Oh, what did it do?
store grådor, ej de väl i landen. Ett 195 kip, till orkna i jarlen där sigla väst, och Thorfinn jarl sin söder läst, ett 104 lang kip. Kom fram till Jorvik nu då Fristus lagen gnydde, jarlen ur kåre fall och valsjordjarlen flydde. Harald och Töste fram dig for, men valsjordjarlen till dig svor, dig riddarar av kongens bord, i löder med strand för brua. Harald och Töste nästa dag, dig brynje lause gange, och långt där ute solen blänkt, hjelm og brynjer mange. Englands kongen visste er, jeg kjenner ting man har lysende klær, hvor man har herren råd vil lære, de stanna med stand for nuka. Han deg på det råd at deg lett alle sammen fylke, med hans styrk og reite skik i nedes nøkkaste han kunne. Men for å vinne tiden sen, så var ei Kjolvold sterke enn, at han konstans av kongens menn er ut.